Där kommer han. Vi ska... Vi går fram lite. Här är Harry. Han är professionell ficktjuv. Mm. Och han ska hänga med oss ett tag framöver. Vad ska vi få se idag? Men det är ju första dagen bara. Ja, men det är klart att han ska visa oss något, va? Ja, men nu har jag redan sagt.